Transformers Animated Bumblebee. Ja, här har vi Bumblebee. Bakom honom står Elite Girl-versionen av honom. Varför har som jämförelse? Bumblebee är en glad liten gul bil. Han till och med ser nästan ut som han har två ögon här. Ser lite komiskt ut. Han har sina boosters och så vidare. Rullar schysst. Kan jag ställa Bulkhead här, som det är hans bästa kompis, som man kan kalla det. Bulkhead. Så, bara för att få lite storleksuppfattning. Ja. Och se hur baktunga Bulkhead är. Så. Sådär. Ja, det går rakt på sak. Jag tar bort de här. Vi fyller upp här bak. Sen då? Vad gör man sen då? Det var ett tag sen. Så, man lossar upp armarna. Sådär. Vi tar och försöker lossa på benen här. För mig, man inte minns helt fel. Oj, hur gjorde jag det där? Var kom den biten ifrån? Där satt den. Så. Nu går det riktigt illa, mina vänner. Så, de här ska sitta på ball joints här. De ska man, när man drar isär benen, så ska de helst följa med. Så, och så. Så, när man isär den här så drar man, lossar på den och så snurrar vi runt här. Så sak här, lossar, snurrar runt. Så. Vi tar och lossar på fötterna här. Sådär. Och lossar på nästa fot. Sådär. Sen tar man och fäller runt här. Så. Och sen går den runt den där. Jag skojar inte. Det går ju riktigt bra, eller hur? Vad tycker ni? Så, och fram med fosingarna på. Ligger upp armarna och fäller in dem här. Sen trycker man ihop och bak så den blir en sorts backpack. Och sen tar man hans boosters och trycker dit. Så. Och så. Sen här under har vi hans fingrar. Tar man och böjer ut. Och så böjer ut den också. Sådär. Hyfsat smärtfritt i alla fall. Så. Ja, han är en cool liten gul robot. Föredrar den här framför Revenge of the Fallen versionen av han i tv. På bio. Inte som leks... Ja. De är, går inte riktigt att jämföra dem. Men han är riktigt schysst i alla fall. Som ni ser så är det lite skillnad på dem. Men fortfarande samma figur. Storleksmässigt till Bulkhead så ja. Det är väl helt okej. Okay. Faktiskt. Han har även sina stingers här, som man kan fälla ut. Om han är med på noterna, det är han inte. Det är inte meningen att det ska gå bra för mig idag. Sådär. Och sen tar man bara och fäster ihop dem. Ja, man ska fälla in händerna också på. För att få den riktiga animated looken. Sådär. Och sådär. Så. Så det var alltså Transformers Animated Bumblebee.